Tjena! Isak Mattsson heter jag. Jag jobbar på Romme Alpin som snowboardlärare. Idag tänkte jag visa er en backside 180. Backside 180 är ett av mina favorittricks, just för att man kan göra det flat på marken, i stora hopp eller av eller på ett rail. Skulle du vilja lära dig backside 180, då kan du gå in på romalpin.se, boka en snowboardlektion med mig eller någon annan snowboardlärare.